Copa Mundial är klassiken från 70-talet som har funnits med i alla VM sedan dess och varit representerad av alltid en spelare. Om man ser till teknologierna på den här skon så är det ju förstås inga nyheter, men det här är ju en sko som är för allround-spelare och därför inte kommer i så många olika utföranden. Om man ser till teknologierna då, så är det vanliga gummidobbar och känguruskinn som är funktionaliteterna. Och den passar till spel på normala gräsplaner, oavsett om de är torra eller blöta.